Vi ska bjuda våra portugisiska vänner på tacolördag. Tre pack. Vi kommer att gå och spela. Det var så kul, alltså jag hade den roligaste kvällen. Christmas has arrived to Porto. Vi ska faktiskt ha några kompisar över på lite så här adventshäng. Vi har fått använda en vinflaska som kavel. Jag gillar mer pepparkaksdeg än själva kakorna. Nu är det den bästa degen som finns. Nej, de hade brända också. Nej, vi glömde bort dem. Vad bra det går. You like the burnt cookies? What do you think about the Christmas mug? Bra. Bra. I feel like get in this. Idag är det inte en vanlig dag. Idag är inte en vanlig lördag. För idag så ska vi ha taco night. Nej, idag är det inte en lördag, för idag är det taco lördag. Och inte bara taco lördag med oss tre, utan vi ska bjuda våra portugisiska vänner på taco lördag. Och en tyskland. Men... Och en italiensk. Ja. Så nu, Klara är på liksom hacka lök duty. Och ja, vi försökte göra vårt bästa att hitta ingredienserna till oss. Tacos. Det är inte så avancerade ingredienser. Men salsa hittar vi väl inte riktigt i. Ja, bara mild. Men. Ja, och så har vi tänt lite ljus. Nachos. Det ska bli riktigt kul i alla fall. Men vi har inte så mycket platser runt vårt bord. För vi blir ju 8 stycken. Så vi funderar på om vi ska sitta runt soffbordet. För det är typ större. Ska jag tända lite ljus. Gör det lite mysigt. De kommer alldeles strax. Vi äter liksom tidig middag. Oj, hur går det? Åh nej, är det löken? Jag satte den. Det var Klaras lilla ljuslykta, den här gillar jag. Det är så här pennor som vi kan måla på ljus. Så jag har gjort lite Christmas edition på den här. How cute. Och ja, det här är kvällens... Svart igen, alltså det är de enda kläderna jag har. Jag har bara svarta kläder här. Jag börjar ta slut på alternativ i garderoben, i alla fall av det man hade med sig. Vi har handlat glas, vi hade inte ens glas till alla. Okej, vad är det bra? Jag trodde att alltså det är så bra insyn, jag trodde att det var någon av våra gäster. Jag vill typ inte att de ska stå, alltså jag ska säga att jag står här med en himla kamera. Jag har inte tänkt vlogga ikväll och jag vet inte om jag kommer lägga upp det här, men jag ville bara, för minnena vill jag bara för eviga den här kvällen. Din halva rödlök, ska jag ta den? Min halva rödlök, tack. I fix. Det var en kvart som syntes. Ja, I know, mitt hår är kaos, alltså. Åk inte med hairtags till Portugal, för ni kommer inte kunna sätta om dem och det går inte att få ut dem i skallen. Så jag löser som har hängt. Ja, jag har fått ut de flesta, men några hänger liksom kvar. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Och vi har handlat på sån vin och vi har handlat kaffe. Jag har kaffelikör och ska jag espresso martinis och sen blir det utgång. Det kommer bli en bra kväll, känner jag. I have a feeling. Vill du säga något mer om kvällen? Jag vet inte. Vi får be för att Klara överlever rödlöks... Att Klara sminke överlever rödlökshackningen. Ja. Exakt. Ja, nej, det kommer bli en trevlig kväll. Med trevligt sällskap, förhoppningsvis. Ja. Och Matilda håller på att göra sig i ordning. Makeup. Oj, du vet, alltså jag har sett så blått ut. Fint. Jag gillar verkligen när de öppnar ryggen så här. Det är fint. Exakt. Ja, vi fick flytta in torkställningen. Här. Ja, nu ska vi fixa klart det sista. Det luktar när man ska steka tacofärs. Ja. Och försöka undvika att få stekos på takkläderna. Och håret. Ja, men. Har du fläkten på högsta? På turbo? Oj, ja. Vi har oh, här. Oh, vänta.
Just det, tacokryddan, jag ska hämta. Tacokryddan. Nu kör jag tomat i en skål. Har du fått ta brödkniven? Ja, alltså den är ju bättre. Ja, den är, ja. Good call. Just det, tacokryddan. Så mamma kom med. Här har vi den. Tre pack. Vi kommer att gå åt hela. Det är kött. Typ 2 kilo köttfärs. Hoppas det räcker. Jag dricker Red Bull för att försöka. För att säga, alltså jag brukar aldrig dricka Red Bull hemma, men det finns ju inte någon Nocco eller någonting här, så. Oj, den är stor där. Alltså är det rödfärs eller är det rödfärs? Bovino. Vad är bovino? Det kanske är någon gött av att det kanske är typ lamm. Carne är bovino. Kött av bovino. What is bovino? Ja, men bovino är oxdjur. Så det är rödfärs. Kötträtt. Alltså man vet aldrig med det här landet. Fast jag vet att man har aningsuttryck. Oj, det luktar svensk fredag typ. En fredagkväll luktar det. Släpp in den. Oj, jag är här. Ja, jag står inte på mig. It's a video. Yes. Yeah, it's a video. But Linda, get in the... We need to save this. Jävlar! Jävlar! Ansiktet av en tjej som har varit ute igår. Vi hade våran tacokväll och det var så kul. Alltså jag hade den roligaste kvällen. Så tacksam över att vi har känt så härliga, roliga människor här. Klockan är 2. Alltså jag brukar inte kunna sova så här länge, men jätteskönt. Jag mår förvånansvärt bra. Efter gårdagen. Och idag i alla fall så är det första advent. Och jag tänkte att... Ja, jag hade som en idé att vi skulle göra lite adventsmys och baka pepparkakor och lite. Men nu påbörjar ju dagen så sent så vi får se. Vi får se hur det blir med det. Men jag tänkte att jag ska börja med att... Ja. Få ordning på det här och... Kliva upp. Så får vi se. Bädda sängen. Så får vi se vad det blir. Jag hade velat julpynta lite också i lägenheten. Men vi har ju inte så mycket. Har inte så mycket pynt. Har inte så mycket att jobba med. Så vi får se. Sängen, check. Men alltså, jag kände mina kläder som luktar jättemycket rök. Alltså, portugiserna, de röker så mycket. Och det känns som att många röker, alltså, typ lite halvt inne på klubbarna ibland också. Så kläderna börjar lukta extremt mycket rök efter man har varit ute. Så, ja, inte jättefräscht. By the way, är det någon som har läst den här boken? Jag började läsa den i somras och sen har jag kommit helt ur läsandet
Nu försöker jag läsa lite varje kväll. I really, really like it. It's a good one. Intressant. Om habits och hur vi liksom styrda vi är av vanorna vi har i vårt liv. Och hur man kan förändra dem. Väldigt bra. Nu är jag på om vi ska göra en liten ansiktsmask. Det kanske är lite trevligt. Lite glow up. Och jag vet inte så mycket. Jag visar det här, det är så kul. Att vi har bilder på oss själva. Vad fint. Undrar om jag kan sätta stativet här. Vi ska se. Lite sån här ansiktsmassage. Det är skönt om man är lite såhär svullen i ansiktet som man kan bli efter en utekväll. Gud, jag vet inte varför jag stoppar kameran så här konstigt. Okej, nu ska vi se. Ja, det här. Alltså jag har ju tydligen någon himla snigelsläm för ansiktet. Det ska vara bra och ge fukt. Fukt kan man också behöva när man har varit ute, så vi kör lite sånt. Jag tänkte att jag vill göra lite eye patch också. Jag brukar liksom inte undra mig göra det så ofta, men nu har jag faktiskt det hemma. Fick ni fylla år? Cucumber eller granatäpple. Deep puffing, vi kör det. Alltså min röst, alltså jag fattar inte nu för tiden vad grejen är med att min röst alltid blir helt, alltså de blir alltid så här varje gång jag varit ute. Och jag har ganska rätt för att bli hes, men det känns som att på senaste tiden så är det extremt. Det var inte lättast att öppna den här. Nu ska vi se här. Okej, och så ser du ingenting. Det var typ i mitt öra. Jag ska kanske ta av det här. Något runt. Nu. Ja, då får vi sitta på en stund så ser vi. Ja. Ja, jag ser bra ut. Kom in, kom in. Hej. Ja, förlåt. I'm just vlogging. Nu testar jag. Jag har bara testat en sån här nick. Jag fick lår. Är det dom? Ja, ett par utav dem. Tänkte jag att det kan behövas. Special. Och du har stoppat i kylen. Det skulle jag också gjort. Okej, nu ska vi försöka göra lite gröt hade jag tänkt. Jag har ju som tradition att jag alltid brukar äta risgrynsgröt när det är advent. Jag torkade lite apelsiner igår också, men alltså de blev lite brända. Vad fint. Det här är liksom när vi hade lägsta värme på ugnen. Lite spes där ugnen när det är gas. Man bara, vad fint att julpynta med brända apelsiner. At least I tried. Jag stoppar in några nya i ugnen nu så vi får se hur det blir. Ja. Men inte
Det smakar tandkräm. Smakar typ inte. Okej, gröten är på kokning. Och nu blir det att göra en kaffe. Nej. Den verkar vara bra. Behövligt. Hittade ingen vaniljsocker här. Så ni köper en vaniljarom. Jag vet inte hur det kan smaka om man ska ha i någon vanilj i gröten. Välbehövligt, det kan jag säga. Den här nötmjölken förresten är jättegod att ha i kaffe. Really like it. Det är liksom en blandning mellan mandel, valnöt och hasselnöt tror jag. Muito bom. Kanske ska ta tag i det här diskberget också. Men... skönt i alla fall att vi har hunnit städa resten av lägenheten. Radera spåren av gårdagen. Men ja, disken är kvar. Alltså de här, det var så skönt. Klara, där är de jag fick av er. Det kändes välbehövligt idag. Vi ska ha lite första adventsmys med lite pepparkaksbak med några vänner också. Och ja, vad mer? Se på julkalendern. Men nu är ju Matilda åkt. Vi skulle ju äta gröt och se på julkalendern. Stack hon iväg. Vad tusan. Jag ska do some dishes. Oj, den börjar typ torka. Jag ska ta av dem här. Alltså, look how cute. De har Christmas decorated trams. Christmas has arrived to Porto. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Gröten är klar, vi har ingen lock så tar jag den där aluminiumfolie. Och sen så har jag julpyntat lite. Och ja, så här kan det se ut när man inte har så mycket och jobba med. Fick bara bli lite kreativ. Lite nejlikor i apelsiner. Torkade lite apelsiner, några blev väldigt brända. Kanelstång. Och vin- och ölflaskor. Med rött tema. Jag har en spårvagn, men det var inte en jul. Inte en julig spårvagn. Jag känner bara att man får helt enkelt vara lite kreativ. När man inte har så mycket julpynt. Det är kul. Vi ska faktiskt ha några kompisar över på lite så här adventshäng. Så ja, det blir kul. Vi är alla ganska trötta. Hoppas vi orkar vara sociala. Vi ska ta fram lite utav godiset som mamma tog med. Kanske lite juliskum. Bjuda dem på det. Svenskt julgodis. Det blir säkert mysigt. Just det, jag kom på att jag ska ta fram pepparkaksstegen som jag har i frysen. Som min mamma kom med. Alltså världens bästa mamma. Hon tog alltså med sig
slutat bli hemmagjord pepparkaksdeg i resväskan och alltså på. Så nu tänkte jag att vi ska ta fram och baka lite med den. Det blir kul. Det blir gott. Okej, jag måste typ smaka. Alltså. Jag måste tjuvsmaka lite. Provsmaka degen. Fristest. Den är lite fryst, va? Alltså degen är ju faktiskt det godaste. Jag vet inte, alltså pepparkakor är gott, men jag gillar mer pepparkaksdeg än själva kakorna. Det är den bästa degen som finns. Det gjorde du bra, mamma. Tack så mycket för degen. Ligger du? Du ligger alltid i bakgrunden. Du ligger faktiskt roliga på kanten på sommaren. Nu ska vi ta fram. Skumt av det. Vad tycker du mer att vi ska ta fram? Vi ska ta fram de här små granar. Det var folkgrisar. Det har också varit fantastiskt vid oss. Alla din askar måste vi spara. Den är inte till nu. Det måste vi ha när vi har fira lite någon slags julafton. När vi firar någon slags julafton. Vad det nu kommer bli. Det kanske inte ens blir på den 24. Min mammas saffransbiskotti och bullar. Okej, nu håller vi på att baka lite pepparkakor, gingerbreads. Men vi har inga formar. Vi har fått använda en vinflaska som kavel. Och här är formerna. We have a surfboard here, right? Exactly. And a heart, and there's some circles. I like it, it's cute. And I did light the candles as well. Adventsljusen, gröten och Your hair is on. Mine is as well. Oh no. It's not coming off. Yeah. We can make a new heart. I think that one can be fixed. No, we can make a broken heart. A new heart. Yeah, let's just make a broken heart instead. It's perfect. Klaris. Jag är fint på att se, hur blir det? Du är så duktig, du är så fint. Lite crafting. Här har vi lite... Vi ska se på film sen. Så vi har liksom lite fika. It's really cozy. Yeah. And I'm gonna make like a garland. Do you say garland in English? I don't know. Garland. Yeah. Pull out the... Okay, resultatet av pepparkakorna. Okej, yes. De blev lite brända. Det blev inga former. Ja. Det här ska vara typ hjärta, men ja, det gick inte så bra. Mycket bra. Mycket bra. Do you wanna be in the vlog? What do you think about the tea? What do you think about the Christmas mug? Bra. Bra. Mycket bra. Good. Tack. Tack. Mycket bra, tack. Nej, nu blir det bara skivor. Det är ett sista försök med... Oh, nej, de hade brända också. Nej, vi glömde bort dem. Vad bra det går. Det här tv. Vitus, what's happening? You forgot the cookies. Yeah, you forgot the cookies. No, but this... Yeah, because my timer is still for 1 more minute. Oh, really? Oh, now we dropped another thing back. Oh, you were trying to jump, so you're going to hear it. Not another one. Not another one. What happened? I know so many things. Oh, no, she dropped. You need something a bit lower. You like the burnt cookies? No. Oh, no, that's too burnt. Yeah. Don't eat the burnt ones. I don't think it's healthy, actually.
Ja, den här vi skyller på gasugnen, men det blir inte så hjärtan. Alltså, hallå? Like you? Where have you hurt? You have only one oven, she don't separate. We do usually, but not just so you do. Brought them up. Yeah. As cool. We're so confused. But Clara, we can do that tomorrow. Clara, we have to. We can go and treasure hunt you. Yeah. Yeah, if someone needs something, then you can have a look behind the washing machine. Searching for something, then you find it there. Yeah, we have dropped so many things. Tell me one thing. Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright.